Bor du skåpet eller? Ja, då vill du flytta in din jävla kebab. Främkösen svennefitta. Innan jag skär halsen om det. Fattar du det? Hej, mitt namn är Goran Marjanovic. Jag är en skådespelare. Vem var din karaktär i Sökarna? Min karaktär i Sökarna var turken. Så kom jag ihåg att vissa repliker gillade inte jag, så jag fick improvisera eller byta repliker. Så vi strök exempel jävla turk och skrev jävla kebab istället. Så det blev mycket bättre. Folk skrattade en hel del på bio, kommer jag ihåg. Så jag fick rollen som turk. Men jag är inte turk. Vad är du då? Jag är jugoslav. Hur fick du rollen? Jag gjorde en tv-serie som heter Snoken. Och där träffade jag en annan skådespelare. Tyvärr så kommer jag inte ihåg hans namn. Men han sa till mig, den killen i alla fall, de ska ha audition. Jag tror att det var diskoteken Palladium. Han sa i alla fall, gå dit, provspela, se vilka det är. Skitsamma, ta någon intressant roll. Är det någon bra blatteroll så tar det här skiten också, sa han till mig. Okej, jag gick dit. För att provspela så var det ungefär över 3000 personer som stod utanför och väntade på att få provspela. Jag hade ingen aning vilka som stod bakom det. Jag hade ingen aning om någonting. Men när jag väl kom fram så visade sig att det var Daniel Fredén. Jag visste vem det var. Jag var där. Jag provspelade. Jag gjorde min sak. Tack, jag gör vad det. Sen frågade jag honom, eller teamet där, när får jag svar? Så sa de till mig, ja, inom någon vecka med mera. Då satt jag hemma hela sommaren. Hela sommaren. Den sommaren var så varm. Härlig, fantastisk sommar. Alla andra kompisar var ute. Men jag satt i telefonen hela jävla sommaren. Och slutet av augusti hörde de av sig. Hur var det att spela in filmen? Det var bra. Jag minns bara att jag ville göra flera scener, mera. Då sa jag så det räcker. Fan, ta det lugnt. Det räcker, Goran. Berätta om dina scener som du var med i. Men de scener som jag gjorde i alla fall och som kom med var ju nästan lite spontant skrivna. En del var ju då uttänkta. Bland annat en scen där jag då rånar Musse Hasselvald. Tyckte bara synd om Musse, han fick ju några örfil av mig. Jag frågade alltid honom, är det okej? Fan, är det okej? Jag är ledsen alltså. Det är inte meningen, kompis. Men han sa alltid, det är okej, det är lugnt, det är ingen fara. Så att han var bra, han var duktig. Så att han var bra att jobba med. Slog du honom bort? Ja, inte så att jag tog sats från Ryssland direkt, men jag tog sats från Fittja. Hade du räknat med att det skulle bli en kultfilm? Nej, absolut inte. Jag förväntade mig inte att det skulle heller bli det, men det jag ville att det skulle bli succé, kommer jag ihåg som 17-18-åring. Jag ville att det skulle bli väldigt uppmärksammat. Man känner ändå att fan, man ville att alla skulle veta vem man var. Att jag började komma upp och att de tog mig seriöst. Både folk i branschen och även bland självklart bekanta och vänner. Och i den skolan jag gick, speciellt där i alla fall, där jag hade det tufft en gång i tiden. Jag ville att de skulle verkligen veta och se mig på duken och läsa om mig på tidningarna. Så när jag var och hälsade på skolan där jag gick en gång i tiden så sa de, nu för tiden läser vi om dig på tidningarna, vi ser inte dig. Men vi hör om dig, vi ser din film och vi läser om dig. Och det är så fantastiskt att se att du verkligen höll det. Nej, ingen trodde på mig i skolan. Inte ens lärarna, inte ens rektorer, inte ens kuratorer. Ingen jävel. Förutom självklart kompisarna eller bekanta. Jag sa till dem jag ska bli en skådis. Jag sa en dag ska ni se mig på bio. Och ni fan fick se mig på bio. Ropade folk på stan. Bor du i skåpet eller? Ja. Många gånger. Speciellt vid den åldern och 10 år framåt tror jag. Var man än befann sig, vare sig man är på jobbet, på tunnelbanan, skolan, hemmet, så ropade de på mig med de replikerna. Det var kul, det är smickrande. Då vet jag att jag lämnat ett starkt avtryck. Det är en gammal kultfilm, många coola repliker, roliga repliker. Och folk minns än idag, trots 25 år senare. De minns. Och det är kul.